Hej Sverigevänner, damer och herrar. En liten kortis bara. Helt klart. Gangsterrappare. Det ska vi inte ha i Sverige. Det hör inte hemma här. Sådana som har suttit inne och för att de har gjort stölder ute i samhället. Och är skyldiga till det. Och det är en av de gangsterrapparna som har fått suttit i fängelse. Som ska in i fängelse nu. Men han ska inte sitta i svenska fängelse. Det tycker jag absolut inte. Han ska sitta i utländska fängelse. I sitt hemland. Och kan de ha med gangsterrappare? Varför ska de förbjuda Ultima Thule då? Vad är det med Ultima Thule som gör att de har, inte tillåter dem i tid och otid i tv? Och när det gäller, alltså vad har Ultima Thule spelat in för låtar som är så kränkande? Är det bara för att de är nationalister och håller på Sverige? Det är ju där skon klämmer. Något annat är det inte. Och så till en helt annan fråga när det gäller SVT, den här och den här slask-tvn som är där. Varför i fridens namn får aldrig partiledaren Jimmy Åkesson vara med i alla program som de har på SVT där före detta statsministern får sitta och prata och tjoa och skratta och ha det trevligt. Varför får inte Jimmy Åkesson vara med där? Det är mig en gåta alltså. Vad är det för allas lika värde som Socialdemokraterna trumpetar ut i tid och otid? Men det är väl deras megafon och det är väl deras plan det också, som allt annat som de gör i Sverige mot svenska befolkningen här. Det är i alla fall nästan 20% som har röstat på dem. Och skulle det vara i val idag så skulle de vara det största partiet, sanna mina ord. Men de kommer att öka, så är det. Det här förbannade Socialdemokraterna, de ska bort. Och SVT, slask-tvn, det är ingenting, bojkotta det. Men det är fruktansvärt att vi ska behöva stötta de här odemokratiska kanalerna med skattsedelns hjälp. Att vi ska bli tvingade att betala till det här avskrädet. Ha det bra, okej. Glöm inte att prenumerera. Det är gratis och tryck på klockan. Hej, hej.